Escatava nestado, lo harvi, ex, o poi del 3, odar, first, adar fira ex, alicam ad null. So, on vi tar exam eri, jevan sam factors, arvi ex, o poi del 2, adar fira, alicam ad null. De harvi intelert os me plus, vi harilert as boram ad minus, also conjugat regen. Så vi ska titta. Vi har bara två faktorer, så x av 1 är lika med 0. Och sen x upphöjt till 2 addera med 4 är lika med 0. Sen så tar vi båda led med 4. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med negativ 4. Och sen tar vi roten ur av båda. Sådär. Så har vi x är lika med. Kommer ni ihåg den här? Roten ur. Jag skulle ha plus minus roten ur 4 multiplicerat med i upphöjt till 2. Alltså komplext tal nu då. Så plus minus, då har vi 2i. Så har vi x av 1 här. Jag vet inte vad din bok säger, men jag ska titta sen. Jag ska kunna titta nu. Vad de har skrivit. Vad är det nu då? 60. I 62 har de bara, i A har de bara skrivit 0. Och det är ju, därför det här är ju ej reella lösningar. Här. Ej reella lösningar. Men det är inget fel om ni skriver i komplexa tal. Därför att ni har lärt er redan komplexa tal. Så x av 1 är lika med 0. X av 2 skulle jag skriva 2i. X av 3 skulle jag skriva negativ 2i. Men om frågan är att ni ska ha bara reella lösningar så får ni inte skriva den här delen. Okej? Tar vi b. Gemensam faktor som ni ser, det finns x där, det finns x där, det finns x där. Så har vi x där. Gemensam faktor så har vi x upphöjt till 2 kvar. Så vi tar med 11x, adderar med 10, är lika med 0. Den här delen får ni lösa med PQ-formel. Den här delen. Men jag ska lösa den med, vad heter den nu då? Med faktorisering. Kom ni ihåg innan att det mellan är ju negativ x av 1 plus x av 2. Vi ska addera dem. Och den andra är ju, det är q, det här är ju för p. För q är ju x av 1 multiplicerat med x av 2. Vi börjar med q. Vi har ju 10. Och det är ju 5 och 2. Eller 10 och 1. Men jag har ju negativ i mitten. Det är därför jag har skrivit negativ 10 och negativ 1 där. Så att negativ 10 multiplicerat med negativ 1 är ju 10 också. Så att jag säger så här. X, parentes där, två parentes. X där och x där. En av dem är 10. En av dem är 1. Så att om jag ska multiplicera den här, då kan jag få den här som jag har rutat in här. Är lika med 0. Men om ni kan inte den här som jag har gjort nu, det är bra att använda PQ-formel. Okej? Jag ska göra det också senare. Men just nu så har vi x av 1 är lika med 0. X minus 10 är lika med 0. Och sen x minus 1 är lika med 0. Så x är lika med x av 2 är lika med 10. X av 3 är lika med 1. Så har vi x av 1 är lika med 0. X av 2 är lika med 10. X av 3 är lika med 1. PQ-formeln är då. Har vi x upphöjt till 2 minus 11x, eller därmed 10, är lika med 0. Vårt p
P är lika med negativ 11. Q är lika med 10. Då så har vi x är lika med negativ 11 genom 2 plus minus roten ur negativ 11 genom 2, parentes upphöjt till 2, subtraherar med 10. Okej, så har vi 5,5 plus minus roten ur 11 upphöjt till 2 är 121 genom 4, subtraherar med 10. Så om vi förlänger den med 4, vi förlänger den här med 4. Med 4 där. Det är inte den som vi ska förlänga. Då får vi 5,5 plus minus 121 minus 40. Det är 81. Minus I genom 4, så har vi 5,5 plus minus, roten ur 81 är 9, roten ur 4 är 2. Så har jag 5,5 plus minus är 4,5. Så x sub 1 nu är ju x sub 2 ser vi. Så 5,5 plus 4,5 är ju 10. Och sen x sub 3, 5,5 minus 4,5 är ju 1. Så vi fick samma som vi har fått där.